though. Come on. Come on. Nick joke. Jävlar. Oj. Jag hoppar inte på tråk, bara tre barnström, vi hoppar ut. Ja, ja. Nej! Jag har inte byggt. Jag har ju fått några bilar här ju. Vem väl? Nu! Vad gör du då? Nej! Alltså varför? Alltså, jag hör alltså, allting rasa. Alltså, hallå? What the fuck? Jag såg bara träd komma över liksom. Sen då dör jag!